Å, oh, jævla! Jeg bare kommer med meg. Vi skal ta et siste kort. Hallo, de avsmykker den nedskrøp. Leon! Er det fint? Er det fint? Er det fint? Här om någon källar. Jag kommer på blåset! Fan, du som ska skita! Eller pissa som en tjej! Du har ju papper i alla fall. Fy fan. Fy fan, Filip. Filip, du är på torken. Hora var pappen! Du är helt dammig! Var det kul? Jag tycker också. Det var fint. Filip!